Da-ka-da-ka-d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 a
Da-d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 a
älskar att klä ut mig. Jag också. Aj. Aj. Gick det bra? Ja. Alltså det finns två av er, men bara en låda. Så hur gör vi nu? Vi turas om. Aha. Jag är först. Okej, då är det jag efter dig. Jag är en drottning. Drottning Kajsa Kanina. Och du kan vara kung Bi. Okej, min tur. En rustning. Sådär. Jag kan vara den kungliga påklädaren. Min tur. Det här är Kajsa Kaninas juveler. Titta vad de glittrar. Glittrande juveler. Ja. Perfekt till en drottning. Fortsätt, kung Bing. Aha! Mitt superhjältebälte! Sådär, ja. Superhjältebälte? Ja. Det är ju inte så kungaktigt. Ja! Jag är en superkung! Jag hade mina regnbågskluster i den. Jag är superkung Bing. Jag är superkung Bing. Bing. Ah, kan du sätta den här på mig? En svans. Det är verkligen inte kungaktigt. Superlejonet kung Bing. Kung över alla djur i djungeln. Jag igen. Nej. Svush! En trollstav. Det är inte så kungaktigt. Superlejonet kungbing är en trollkar. Du kan inte vara både trollkar och superlejonkung. Oh. Vet du vad? Förresten, du är inte ens ordentlig kung. Titta, hur kan du vara kung när du inte har någon krona? Jag har visst en krona. Var är den? Titta! Supertrollkarslejonet kung Bing! Nej, jag är också kunglig. Jag ska ha den här. Kajsa, det är inte din krona. Jo, den här kronan är Kajsa Kaninas. Att ta en kungs krona är inte så drottningaktigt, Kajsa. Nej! Jag hade kronan först, Kajsa. Att ta tillbaka kronan. Det är inte så kungaktigt, Bing. Oh. Ni är två, men det finns bara en krona. Så vad ska vi göra då? Kille, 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 kille. Kajsa! Ge mig den! Sluta nu, Kajsa! Bing, det är orättvist. Akta nu! Sluta, ge tillbaka den! Bing! Oh, nej! Men kära någon... Min krona! Jag hade sönder den! Det här var tråkigt. Det var så fina juveler på den. Jag visste inte att kronor kunde gå sönder. Till och med kronor går sönder om man bråkar om dem. Åh. Kan du laga den, Flopp? Jag tror inte den går att laga. Åh. Nu har vi ingen krona alls. Vad ska vi göra nu? Ja. Ni är ju två. Det finns många juveler. Få se vad vi kan hitta på. Kan jag få låna din trollstav, kung Bing? Klistra här, tack, kung Bing. Så ja. Bra. Vad ska det bli för något? Juveler här, här och här. Om jag får be er höghet. Och så kung Bing. Det är inte någon krona. Det stämmer. Inte än. Kan ni hålla den? Okej. Japp, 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 japp.
till åt mig? Oj! Här. Jag fick en krona! Jag är med! Jag är drottning Kajsa Kanina igen! Den kungliga påklädaren kallar på ers höghet. Ner på knä, tack. Jag kröner dig härmed till drottning Kajsa Kanina. Tack, tack, kungliga påklädare. Ta med nu! Okej, gärna det. Ner på knä. Och jag kröner dig härmed till supertrollkarslejonet Kung Bing. Tack, kungliga påklädare Flopp. Jag är supertrollkarslejonet Kung Bing över hela världen! Hej! Hej! Jag och Kajsa och Flopp skulle klä ut oss och jag var Kung Bing. Så jag behövde kronan. Men det fanns bara en. Och drottning Kajsa Kanina vill också ha den. Så vi började... Och vi hade sönder kronan. Och juvelerna trillade överallt. Och det var inte kul. Och vi blev ledsna båda två. Men vi delade på juvelerna. Och Flopp gjorde två kronor. Så vi fick varsin. Att klä ut sig, det är någonting för Bing. Och jag är supertrollkarslejonet Kung Bing! Hej Algot! Hej på dig Algot! Hej Sanella! Nej men hej Bing! Flopp har skrivit vad vi ska handla. Och jag ska hjälpa till. Jaha, hej Flopp! Hej Sanella! Vad ska vi köpa först? Vi får se efter. Först ska vi ha salladshuvud. Salladshuvud! Oh. Sådär. Tackar så mycket. Och dessutom behöver vi 6 morötter. Oh, de kan jag hämta. Morötter. En, 2, 3. Nu har jag 3 stycken. Vad bra. Och här har vi 4, 5 och 6. Morötter är det bästa jag vet. Ja, och de här ser jättegoda ut. Är det något mer vi ska köpa? Ja, ägg. Här! Oj, oj, ta det försiktigt. Ja, ägg kan lätt gå sönder. Jag förstår. Så ja, bra gjort Bing. Det var allt vi behövde. Jag glömde visst en sak. Vadå? Något gott som vi kan ha till efterrätt. Oj, vadå för gott? Ja, har du lust att välja någonting? Ja. Jag är duktig på att välja. Ja, de här. Kan vi ta de här? Snälla Flopp. Ja visst. Morotsmuffins. De tycker jag också bäst om. Den här är till mig. Och den här, den är till Flopp. Ett utmärkt val tycker jag. Då sa, vad är det hela? Ja, jag tror faktiskt det. Ett salladshuvud. Och 6 morötter. Och så ägg. Och kära någon, är det här sprucket? Nej, jag tror det är helt. Så bra. Ja, varsågod då. Det blir 45 kronor. Ha en fin kväll. Tack ska du ha. Var tog Bing vägen? Kom Bing, nu går vi hem och lagar middag. Oj, ja, middag. Där är du ju. Kom nu, så går vi. Hej då Flopp, hej då Bing. Hej då Ella. Hej då Algot. Flopp, får jag hjälpa till att laga maten? Ja visst, det vore jättefint. Ursäkta, jag försöker hitta biblioteket. Ja visst, du följer den här vägen till korset. Sen tar du höger och sen vänster vid trafikljuset. Sen ser du biblioteket på höger hand. Jaha, okej, tack så mycket för hjälpen. Ja, varsågod, ha det så bra. Hej då. Vad har du där för någonting? Det är en klubba med jordgubbsmak. Var har du fått den ifrån? Den är min. Jag hittade den i affären. Och har vi betalat för klubban då? Nej. Jaså. Men om vi inte har betalt för den, är det tyvärr så
att den fortfarande tillhör Ella. Oj, får jag behålla den? Nej, Bing. Den är inte din. Varför då? Ja, om du tar något utan att betala för det, är det inte bra, eller hur? Det kallas stjäla. Oj, jag kan ge tillbaks den. Ja, du kan ge tillbaks den. Men tror du att det är någon annan som vill köpa den nu? Nej. Jag har ju slickat på den. Precis. Vi kan inte lägga tillbaka den. Jag visste inte att det var ett stjäla. Förlåt, snälla Flopp. Vet du vad? Ska vi gå tillbaka och prata med Ella? Okej. Ja, kom då. Hejsan, Bing. Hejsan, Flopp. Redan tillbaka. Hej igen, Ella. Hejsan, Ella. Säg som det är, du. Jag vill säga förlåt, Ella. Säga förlåt? För vad då? Jag tog din klubba och jag visste inte att det var ett stjäla. Och nu har jag slickat på den. Jaha, okej. Kan du ge den till mig då? Ja. Tack ska du ha. Du borde inte ha tagit klubban, men det var väldigt modigt av dig att komma och säga förlåt. Åh, tack. Det var snällt sagt. Jaha. Ja, nu betalar vi för klubban. Varsågod. Tack för det. Jag vet. Jag kan betala för klubban med den här. Åh, tack så mycket. Det var väldigt snällt av dig. Men det behövs inte. Flopp har redan betalat för klubban. Så här, fäst att du tar den här. Tack så mycket. Det var väl bra det, Bing. Kom nu. Hej då, Ella. Hej då, Bing. Hej då, Flopp. Hej, Sveis, Ella. Jag hjälpte Flopp att handla mat till vår middag. Och jag är bra på att hjälpa till. Men sen tog jag en klubba i affären utan att betala för den. Det kallas för att stjäla. Och det får man inte göra. Och jag kunde inte lägga tillbaka den. För jag hade ju slickat på den. Så då sa jag förlåt till Ella. Och sen så betalade Flopp för klubban. Och jag gav Ella min morotsmuffin. Men hon sa nej. För den var ju min nu. Att säga förlåt, det är någonting för Bing. Kan vi äta våra muffins nu, Flopp? Ja. Sparka till mig. Oj, oj. Den är bakom dig, Bing. Jaha. Varsågod, Bing. Tack så mycket. Sparka till mig nu, Bing. Sparka till mig. Sparkar du då? Jag gillar inte när den kommer så snabbt. Jag älskar stora sparkar. Kolla vad hård det är sparka. Oj. Förlåt, Flopp. Jag tror den här matchen behöver en domare. Det är därför jag inte gillar hårda sparkar. Men det gick bra, va? Ja. Inget ömtåligt gick ju sönder. Pando, kan du visa allihop hur man gör en stor spark? Ja! Och hur man gör en liten spark? Ja, en liten spark. Gör man bara så här. Jag förstår. Man står stilla och sen sparkar man försiktigt med främre delen av foten. Och passa till mig, Flopp. Jag tycker om att göra små sparkar. Jag vill att det ska vara stora sparkar. Det vill jag också. Ja. En stor spark gör man... Är det här en bra plats för en stor spark, Pando? Finns det något här som är ömtåligt? Ja, era fönster, Flopp. Precis. Just det. Men där borta då, mot staketet. Ja! Vilket bra förslag. Och en stor spark gör man... Så här! Aha! Snipp, alltså, när man gör en stor spark springer man fram mot bollen och tar sats med foten. Ja! Snälla, kan jag få försöka nu? Ja! Okej. Du missade Bing. Bollen, Bing. Är det inte roligt? Förlåt, Bing. Försök igen. Ja! Såg ni vilket skott, Bing?
Det var bra gjort. Åh, ja. Vi kan leka vem kan sparka bollen allra längst. Åh, det kan jag. Vi kan använda Flopps blomkrukor. Flopp? Ja, Bing. Mm. Får vi använda dina blomkrukor? Ja, visst. Åh, ja. Då ska vi se. Jag har en orange, grön och röd. Jag tar orange. Jag tar röd. Oh, jag tar grön. Jag börjar. Snyggt skott, Pando. Bra skjutet. Vem är det nu? Oh, jag vill prova. 1, 2, 3. Jag såg ni såg. Men jag sparkade jättelångt. Du är så bra på att sparka, Sola. Jag vet. Oj, oj. Du leder. Okej, okay. Nu är det min tur att ta ledningen. Tror du? Bing. 1, 2, 3, 4, 5. Du behöver bara ta 3 steg bakåt. Bing. Jag tänker göra den största sparken jag sett. Ja! Ja, Bing! Ja, jag har vunnit! Äsch, du rullade åt fel håll, bollen. Passa, Bing! Passa till mig! Åh, nej! Bing, oj då! Hoppsan, gick det bra med dig, Bing? Ja. Och då så, alla står stilla som en staty. Vi måste vara väldigt försiktiga med glasskärvor. Jag gillar att stå stilla som en staty. Jag också. Det var inte meningen, jag lovar. Det var en olyckshändelse. Ja, jag vet, jag tror dig, Bing. Men stanna där. Kära värld. Var snälla och ta 3 statysteg bakåt. 1, 2, 3. Jättebra. Tack ska ni ha. Förlåt, snälla Flopp. Bollen flög iväg åt fel håll. Jag vet, Bing. Jag glömde den med stora sparkar och så. Det är väldigt lätt att man glömmer när man har roligt. Kommer det där fönstret att få ta sitt hela tiden? Får se nu. Nej då. Går det att laga, tror du? Med lite klister? Ja. Jag tror nog du behövs en ny glasruta. Du rörde dig, Pando. Nej. Kom, den här vägen allihop. Det kommer att ordna sig med fönstret. Det var en väldigt, väldigt bra spark. Ja, det var det. Men jag är rädd att krossat glas betyder slut på bollspel i trädgården på ett tag. Hörrni, vad sägs om att vi tar med några morotsbullar? Ja, morotsbullar! Och tar med oss bollen till parken. Ja, vi går till parken! Kom, så går vi! Vi kan göra jättestora sparkar i parken! Ja! Ja, vi leker med bollen i parken! Hej! Vi lekte med min boll i trädgården. Och jag och Pando vill göra stora sparkar. Flopp sa att vi skulle vara försiktiga. För det finns ömtåliga saker. Och jag vill sparka bollen längst av alla. Men bollen flög åt fel håll. Och träffade fönstret. Krasch! Oj, oj. Och då blev nog Flopp ledsen. Och det gillade jag inte. Men sen sa han att han kan laga fönstret och att vi kan göra jättestora sparkar i parken. Att leka med bollen är någonting för Bing. Passa till mig, Bing! Ja! Sola! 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 Det är jag! Nej men hejsan! Du verkar ha bråttom. Ja, precis! Vi ska gå till plaskdammen! Kom ut, Sola! Flopp! Här! Hej, Bing! Jag har fått en ny boll och jag ska leka med den i vattnet och göra plask! Jag ser klåp! Oj! Ja, det har du min Sam. Hur är det med dig då? Vad har du med dig? Det är vår massa. Får jag titta? Ja, visst! Mums, juice, vindruvor och smörgåsar! Och morotspinnar och havrekakor! Jag har gjort några goda morotsbullar till er utflykt till plaskdammen. Oj,
Tack snälla Amma! Morotsbullar! Oh, de får ligga i kärran! Nam, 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 nam. Tack för det, Amma. Varsågod, Flopp. Nu går vi! Ja, nu går vi! App, app, app. Oh. Vänta ett tag. Det är alltid många barn vid den här plaskdammen. Så vet ni vad, Busfrön? Var noga med att ni ser Flopp och att han ser er. Ja, okay, Amma! Kom nu! Vänta ett tag! Oh. Inget spring i vattnet, okej? Okay? Okej! Okay. Okay. Kom, nu går vi! Vi springer! Vänta ett tag! Men Amma... Det viktigaste av allt... Ni får inte kissa i vattnet. Jag skulle aldrig kissa i vattnet. Och jag ska inte. Hej då! Hej då, Amma! Hej då, Amma! Kom nu! Skynda dig nu, Bing. Jag älskar plaskdammen. Och när vi kommer dit ska jag plaska med min nya boll i vattnet. Och jag ska ta på mig mitt cyklop. Du, jag ska ta på mig mitt cyklop redan nu. Du ser rolig ut. Cyklopöga. Du har alldeles blå solen. Nej, det är jag inte. Och träden, och gräset, och till och med du, Flopp. Kom igen! Vi är snart framme. Skynda dig, Flopp. Skynda er! Titta! Vad står det på skylten? Ja, ah, det står att man inte får plaska med sin boll i dammen, Sola. Men jag ville plaska med min boll. Plask, plask, plask. Okej. Okay. Flopp, vad betyder det där? Jo, det vet jag. Man får inte springa. Det sa ju Amma till oss. Precis. Och titta på den. Nam, nam. Den betyder att man inte får äta i dammen. Men hur gör vi med matsäcken då? Äsch, man äter inte matsäck i vattnet. Man äter den vid sidan om. Ja. Du vill väl inte att morotsbullarna ska bli alldeles geggiga i vattnet? Och förresten, har man mat i dammen blir vattnet blä. Blä. Okej, alltså... Inget plaskande, inget springande och inget blä. Var det så? Och man får inte kissa i vattnet. Då så. Full fart. Oj, var är alla andra? Titta! Kära någon. Åh nej. Var är vattnet? De har visst inte fyllt på dammen idag. Nu kan vi inte leka i vattnet. Vi kan inte göra någonting. Jag skulle ha på mig mitt cyklop i vattnet. Det är inget kul nu. Oj! Är du säker på det? Vattnet är inte här idag. Men dammen är här. Bing, man får inte leka med bollen i plaskdammen. Då plaskar det. Men det är inget vatten i. Precis. Man kan inte plaska om det inte finns något vatten. Du har rätt. Men får man springa då? Ja visst. Man kan inte halka om det inte finns något vatten. Bing, ta den. Ta den. Jag tog den. Är det dags för matsäck? Yep. Kan vi äta matsäcken i dammen? För det är inget vatten i och då blir det inte blä. Bra idé, Sola. Det är toppen med en plaskdamm utan vatten. Det är nästan roligare. Ja, vilken tur att det inte fanns vatten idag. Då så, någon som vill ha en smörgås? Ja, jag vill ha smörgås! Matsäck! Mums, mums! Morotsbullar. Hej! Jag och Sola gick till plaskdammen. Och det skulle bli jättekul
och jag hade ett nytt cyklop. Men när vi kom dit så var allt vatten borta. Och vi blev ledsna. Men Flopp sa att vi kunde leka i dammen ändå. Och vi åt till och med vår matsäck inne i dammen. Om du inte kan göra det du vill göra, kan du göra någonting annat. Och ibland blir det bättre. Att leka i en tom plaskdamm, det är någonting för Bing. Man får fortfarande inte kissa. Då så, era fnissiga rackare. Någon som är sugen på att vara konstnär idag? Jag är en skicklig konstnär. Hur gör man för att bli konstnär? Jo, idag ska vi göra några spännande tavlor. Oh. Och vi ska använda de här underbara höstlöven. Åh, de är så vackra. Nu ska ni allihop gå och leta upp varsitt fint löv. Okej. Okay. Är ni klara? Sätt i... Gång, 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 gång. Åh, ett brunt. Jag har hittat ett. Det där är ett eklöv. Oh. Varför? För den har suttit på en ek. Titta, ekens löv har runda flikar. Ja, precis, Sola. Oj, här är ett som är orange. Åh, jag älskar det röda. Oj. Kom hit, kom tillbaka. Sluta vinden. Jag har det. Ja. Bra gjort, Bill. Orange. Titta här. Oh. Nej, men oj. Det där är ett löv från en lönn. Det är rött, orange och gult och grönt. Det är det finaste lövet i hela skogen. Oh, ja. Oj. Jaha. Ja, var är ni, konstnärer? Här är ni. Kom nu. Titta vad fint. Då så. Nu tar vi löven. Ojämna sidan uppåt. Okej. Okay. Och sen lägger vi ett papper ovanpå. Bing, du tog två papper. Oj, du kan få det ena. Bara så här, Amma. Precis så där, Sola. Går det bra, Pando? Ja. Så där. Nu väljer vi en färg. Jag vill ha en brun färg. Orange. Okej. Vi håller i pappret och gnuggar försiktigt med kritan över lövet. Så här. Oj, titta. Vad fint det blir. Kolla på mitt lövflopp. Ja, titta. Oj, kom tillbaka, lövet. Snyggt fångat, Bing. Det blir tjusigt, Kajsa. Ja. Färdig. Oj, min sand, det där gick undan. Har du lust att göra en till? Oh, ja. Jag ska göra det till ett riktigt regnbågslöv. Men det finns ju inte några regnbågslöv. Fast när man är konstnär kan man göra sina teckningar precis så som man vill. Aha. Brunt! Och Pando. Jag målar med lila. Och Pando, kan jag få en lila? Oj, det kommer vindpust. Bing! Du trampade på min teckning. Kära någon då. Bing, nu är den ju helt förstörd. Nej, jag försökte ju bara rädda den. Och Kajsa, du är jättearg. Du, vad var det som hände? Bing trampade på min teckning. Oj då. Vad hände, Bing? Vinden blåste bort Kajsas teckning. Mm-hmm. Och jag fångade den åt henne. Ja, men det var ju snällt, Bing. Tror du att Kajsa förstår att du vill hjälpa till? Nej. Det här var mitt allra finaste löv. Oh. Jag vet att jag trampade på teckningen, Kajsa. Men det var ju tråkigt att du blev arg. Det kan hända att man faktiskt kan bli lite arg om någon smutsar ner ens teckning. Även om den ville hjälpa till. Ja. Kan du ta bort smutsen, tror du? Åh, Bing. Vi kan inte ta bort smutsen från teckningen, Bing. Men ibland så kan en skicklig konstnär faktiskt se hur hon kan fixa till sin teckning igen. Det skulle väl gå.
Du kan få den lila nu. Jag är ju en skicklig konstnär. Vackert lila. Indigo. Och blått och grönt, Bing. Här, Kajsa. Tack snälla. Blått och grönt. Glöm inte gult. Pando. Färgerna ska vara så. I regnbågen på himlen blå. Din fot kommer bli en regnbåge, Bing. Ja. Först orange, sen röd såklart. Nu är bågen färdig snart. Färgerna ska vara så. I regnbågen på himlen blå. Ja, regnbågen! Det var väl bra, fina Bing. Och bra för dig med, Kajsa. Kan vi också få göra fotteckningar nu? Ja, okej. Okay, ja, vi kan göra mamma. Hej, vi gick ut i skogen och där fick vi vara konstnärer. Och vi gjorde lövteckningar. Och min var orange. Kajsa gjorde många färger. Sen kom vinden och blåste iväg med Kajsas teckning. Men jag trampade med foten på den. Och Kajsa blev arg. Och jag sa förlåt. Men sen målade Kajsa mitt fotspår som en regnbåge. Och sen gjorde allihop fotteckningar. När man är en konstnär kan man göra sina teckningar precis som man vill. Måla teckningar? Det är någonting för Bing. Och någonting för Kajsa också. Ja! Titta vad vi har här. Vilken tur vi har. Det är en skatt. Nej, Bing. Potatis. Ja, Sola. Jag planterade små potatisar i våras. Så de låg mjukt och fint i jorden. Och sen växte de och växte som du och du. Hur då? Jag såg efter dem. Väldigt ordentligt. Kan man äta dem nu? Självklart, men de måste kokas först. Men de är smutsiga. Det ordnar vi. Vi tvättar dem där inne. Oj, vi kan använda Pandos lastbil. Bra idé. Bing, titta! Den här har ju ett ansikte ju. Och han ler, Bing. Han gillar oss. Ja! Oj, han har verkligen en stor näs. Näsispotatis. Hejsan, Bing. Jag är näsispotatis. Hejsan, näsis. Vi kan inte äta upp näsis, Amma. Nej, det skulle vi aldrig göra. Vi kan ta hand om honom. Han ska vara med oss jämt. Vi ska göra det väldigt ordentligt. Men potatisar varar inte hur länge som helst. Varför inte det? För om man inte äter dem snabbt blir de dåliga. Och då måste man kasta bort dem. Fy! Var inte rädd, näsis. Vi ska inte kasta bort dig. Nu åker vi. Hopp! Flopp! Ja. Vi har en potatis. Han heter Näsis. Hejsan, Näsis. Han ser ut att vara en lycklig potatis. Det är han. Vi ska ta hand om honom. Vi kan väl visa Näsis runt? Ja, du kommer att trivas här, Näsis. Det finns en rutschkana. Varsågod. Tack, Flopp. Kom nu, Näsis. Den är för stor, Sola. Han kan ramla ut. Jag vet. Näsis behöver en barnvagn. Ja! Oj, den här är bra. Varsågod, Näsis. Det här är din barnvagn. Här är toaletterna. Behöver du kissa, Näsis? Nej, hörru. Det gjorde jag förut. Jag är ju hungrig. Ja, vi kan ha en tebjudning. Kom här, Näsis. Ja! Näsis, sitt ordentligt. Förlåt. Här får du tebing. Och du får mjölk, Näsis. Vad äter potatisar, Sola? Broccoli och chokladtårta.
Nom, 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 nom. Tack så mycket. Nu vill jag leka. Vad ska vi göra? Mm. Åka rutschkana. Han är för liten. Han kanske blir rädd. Jag åker med honom. Han tycker det är jättekul. Nu är det min tur. Okej. Kom till mig, Nasis. Han älskar det här. Igen. Nu vill han åka fortare. Ta det försiktigt, Bing. Det gör jag ju. Ta honom. Nasis. Nasis. Bing, vad hände? Han tappade sin näsa. Kära värld. Var tog den vägen? Oj, här ligger den ju. Åh, bra. Nu kan vi laga honom. Den fastnar inte. Oj då. Vi hade sönder Nasis. Ja, det var väl en olyckshändelse. Titta vad mycket potatis vi har odlat. Men oj, vad har hänt med Nasis? Vi var inte försiktiga. Han gick sönder. Ja. Oh. Vad ska vi göra, mamma? Ja. Släng inte bort Nasis, snälla. Det ska jag inte. Men kom ihåg, potatisar varar inte för evigt. Vet ni vad? Det finns en annan sak vi kan göra. Kan hans näsa växa ut igen? Tyvärr inte. Men kommer ni ihåg hur mina små potatisar växte och växte som du och du? Så, om vi planterar Nasis och hans näsa så kan vi odla nya potatisar. Vänta, kommer snart. Stackars Nasis. Nasis. Här, lägg Nasis i den här krukan och hans näsa i den här. Men får han det bra där? Ja då, han får det mysigt där i jorden. Mysnäsis. Vi ska ta hand om dem väldigt ordentligt. Tills de blir stora. Ja. Det var väl bra det, Bing. Visst känns det bra nu, Sola? Jag och Sola hittade en rolig potatis och vi kallade honom Nasis. Och vi gav honom broccoli och chokladtårta. Men... vi glömde att ta hand om honom. Väldigt ordentligt. Och hans näsa ramlade av. Så, amma visade oss hur man odlar nya potatisar av Nasis och hans näsa. Vi ställde dem i solen och vattnade och väntade och väntade. Nasis varade inte så länge. Men titta, han gav oss nya potatisar istället. Odla potatis, det är någonting för Bing. Kolla! Nasis ungar! Flopp, vill du vara med i min parkeringslek? Gärna. Hur gör man då? Först ska du... Sen... Sen ska du... Pling! Och sen... Sen... Charlie! Sådär. Du parkerar den gula flopp. Du måste börja här. Okej, okay. Då ska vi se. Först är det... Det beror på att vara bil. Sen är det... Sen... Tjuka, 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 tjuka. Bling. Sen... Och nu tar vi den röda. Inte tugga, Charlie. Charlie. Det verkar som om man vill vara med och leka. Han är för liten. Vi kanske behöver en Charlie-lek. Ja! Här, Charlie. Lek med grönsakerna. Woho! Flopp!
Nu tar vi den röda. Tuta och kör. Kör, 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 kör. Nej, Charlie. Blopp. Bilar här, morötter här. Det är ingen bil, det är en morot. Blopp, blopp, blopp. Vad tar vi nu, Bing? Oj, vi tar den blåa. Du kör en flopp. Okej. Charlie, här ska bilar vara, inte potatisar. Charlie försöker parkera sin potatis. Det där är ingen bil, det där är en potatis. Potatis. Titta Charlie, potatisen ska vara här. Plopp. Bling. Fungerar allt nu? Ja. Bling. En gång till. Gärna det. Var är min gröna bil? Plopp. Den här. Vad fånig du är. Den där får inte plats i parkeringen. Nej, du har rätt. Ja, här är den. Charlie, du förstör min lek. Får honom att flytta sig, Flopp. Ja, jag kan ta med honom dit bort för att leka en Charlie-lek. Bra. Okej, men jag måste stanna med honom. Bra, då kan jag leka med bilar och Charlie kan inte förstöra något. Som du vill, Bing. Och om du ändrar dig kan du komma och leka med oss. Jag leker min lek och Charlie leker sin lek. Kom här, Charlie. Vi kan gå hit bort. Jag hittade potatisen. Ah. Plopp. Plopp. Jag tror han gillar den där leken. Det var väl bra det, Bing. Flopp lite bilar. Men Charlie välte mitt garage och mina bilar ramlade överallt. Och det var inte bra. Så Flopp lekte en Charlie-lek. Och jag lekte med bilarna för mig själv. Men jag gillade inte att vara ensam. Så jag körde Charlies potatis bort till honom i min bil. Och vi lät potatisen ramla plopp. Att leka bilar är roligt. Men att leka tillsammans är roligare. Att leka tillsammans, det är någonting för Bing. Det är toppen att leka med Charlie. Jag gömmer mig! Kom och hitta mig! Oj, var är Bing? B-
Bing! Jag buade dig, Flopp. Ja, det gjorde du. Igen, igen. Kom och hitta mig, Flopp. Okej. Bing! Oj, var tog han vägen? De här buskarna är väldigt fnissiga. Oj, det var ju du, Bing. Jag buade dig igen, Flopp. Du är bra på att gömma dig. Och du är bra på att hitta mig. Ja. Jag är hungrig. Du, vi kan väl köpa lite frukt och göra en fruktsallad. Ja, vi går till Ellas butik. Okej. Toppen! Ja, inte för långt, Bing. Håll dig inom synhåll. Kom nu, Flopp. Okej. Japp. Grön kanin betyder varsågod, varsågod och gå. Kan vi köpa äpplen och päron och apelsiner? Ja visst. Och kan vi ta en hel ananas också? Ja visst, det kan vi. Ja. Hej Ella. Hej. Vi ska göra en stor fruktsallad med äpplen och päron och apelsiner. Och en hel ananas. Oh, Bing. Det låter smarrigt. Mm. Hej, Flopp. Hej, Sanella. Här ska du se. Oh. Massor av härliga äpplen. Oh, vad gott. Jag gömmer mig. Kom och hitta mig. Oj, var tog Bing vägen? Han står... Oh. Nej, jag har ingen aning. Det här. Här bakom var han inte. Men jag tycker jag hör honom någonstans. Där var du. Oj. Du buade mig, Flopp. Precis. Okej. Kan du hjälpa mig att hitta päron? Japp. Där är de. Tack ska du ha. Vad skulle vi ha mer? Apelsiner! Ah! Oj! Hoppsan! Vänta, jag hjälper dig plocka upp. Tack, Ella. Förlåt, Ella. Förlåt, det är ingen fara. Oj, det här hade en till. Fina apelsiner, måste jag säga. Apelsiner överallt. Och här har ni ju. Titta, de är goda. Jaha, vad var det mer ni ville ha? Ja, tydligen behöver vi en hel ananas. Just det. Jag vet att jag har ananas någonstans. Jag gömmer mig! Hej, Sanella. Hej, kom och hitta mig! Och en banan, tack. Jag tar gärna en påse till dig. Flopp! Jag gömmer mig! Varsågod. Tackar. Hej då. Hej, Sveis. Bing. Ananas. Flopp! Bing. Bing. Var är du någonstans? Kom och hitta mig. Jag kommer, Bing. Flopp! Bing. Oh, där är du Flopp. Ju. Flopp. Är du okej? Okay? Jag var rädd. Jag såg dig inte ju. Jag såg inte dig heller. Jag gömde mig. Och så stängdes dörren. Och jag kunde inte öppna den. Oj då. Du kommer inte att hitta mig, Flopp. Jag visste inte att du gömde dig. Jag vill inte gömma mig längre. Jag vet. Vi ska ta och gå hem och göra vår stora fruktsallad. Ja. Åh, stackars Bing. Kom nu. Så där ja. Titta här. Äpplen, päron, apelsiner. Ja, vi skulle ju hitta en ananas också. Jag vet att jag har ananas någonstans. Såg du några i förrådet, Bing? Nej. Ska vi gå och titta? Flom, kan du följa med mig? Ja, visst. Få se. Jag undrar vad jag la dem.
Där! Just där är det. De ju! Hela ananaset! De gömde sig också. Ja, och vi hittar dem! Det var väl bra det, Bing? En hel ananas! Precis! Jag gömde mig och Flopp fick leta efter mig. Och vi gick till Ellas butik. Och jag gömde mig igen. Men Flopp letade inte efter mig. Och sen stängdes dörren. Och jag såg inte Flopp. Och jag blev rädd. Så jag ropade Flopp! Flopp! Och då... Bing! Hittade han mig! Åh, och vi blev jätteglada. Om jag vill att Flopp ska hitta mig måste jag först berätta att jag gömmer mig. Att gömma sig, det är någonting för Bing. Sola, det är jag. Och jag. Bing. Och Skutti med. Och jag. Hej på er. Hej på er. Hej Sanama. Hej Sola. Oh. Och vem har vi här då, Pando? Det är Bullerbo. Han är så söt. Kan han prata? Ja då. Han säger att han gillar dig. Kom in, Pando. Du också, Bing. Och Skutte. Bing, skräm inte Bullerbo. Han är så liten. Oj, okej. Välkommen. Kom nu. Bing. Kom nu, Bullerbo. Gå först du, Anna. Klar i blodet, Svea. Här är någon som vill träffa dig. Skutte säger, hallå, Flory flodhäst, Svea. Hej på dig, Skutte. Han sa att han gillar dina vingar, Flory flodhäst, Svea. Swoosh. Oj, Bing. Förlåt. Vi kan ordna en fest. Oj. Du är bjuden. Och du är också bjuden. Han säger ja. Tårta. Oj. Smarrigt. Mums, mums. Först måste vi duka upp där de ska sitta. Okej. Du får sitta här, Skutte. Så ja, den här ska vi ha. Tack, Sola. Kan jag ta den tallriken? Här, Pando. Bing, där får du inte sitta. Jag vill sitta där. För Flory Flodes 2 vill sitta bredvid Bullerbo. Så de får prata. Tårta. Vänta ett tag. Ni måste ju dricka lite te först. Här får du, Skutte. Verkligen gott. Jag är ju inte helt upp än. Oj. Här får du. Och här får du. Och lite till mig. Det smakar jättegott. Det är jättegott. Här är en tårtbit till Bullerbo. Han säger tack så mycket. Nom, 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 nom. Skutte vill också ha tårta. Ja, då får han sitta ordentligt, Bing. Okej. Okay. Varsågod, lilla Skutte. Tack så mycket. Nom, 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 nom. Och en tårtbit till mig. Mums, mums, mums. Vilken underbar tårta. Swoosh. Tycker du om tårtan, Bullerbo? Han säger ja. Vill han ha lite till? Ja. Här ska du få, Bullerbo. Hallå där. Varför får Bullerbo 2 bitar tårta? För att han är väldigt hungrig, Bing. Titta. Men det är orättvist. Skutta har bara fått en. Nej, det där är Bullerbo. Bing, sluta. Det där är inte din tårta. Swoosh. Nu får Skutte inte vara med på min fest längre. Nej, ge tillbaka Skutte. Han är inte din ju. Nej, Skutte är faktiskt inte snäll. Amma! Flopp! Amma! Ja? Bing knuffade mig. Sola tog Skutte ifrån mig och la honom i en låda. Men Skutte var inte snäll. Men du gav all tårta. Vad hände, Pando?
Bing tog mer tårta till Skutte. Ja. Okej. Okay. Och Sola sa att Skutte inte var snäll. Ja. Så hon la honom i en låda. Mm. Jag förstår. Och Bing knuffade henne. Ah, ja. Alla blir ju arga ibland. Men det hjälper inte att knuffas. Mm. Och det hjälper inte att ta någon annans leksak. Men... Hörrni, nu tycker jag att ni kan säga förlåt till varandra. Jag vill inte säga förlåt. Inte jag heller. Åh, jaha. Var ska vi i så fall göra av allt det arga? Kom här. Ser ni molnen där uppe? Mm. Först ska du välja ett, Sola. Jag tar det där. Du också, Bing. Okej. Jag tar det där. Då så. Nu blåser ni allt det arga mot era moln. Se så. Blås nu. Ja, så där ja. Det är bra. Fortsätt så. Jag vill blåsa på det där lilla molnet. Det var väl en bra idé. Så ja, jättebra. Ja, hörni, där försvann allt det arga. Hej då, allt arga! Förlåt för att jag knuffade dig, Sola. Skutte säger också förlåt. Förlåt, Bing. Förlåt, Skutte. Det gjorde ni bra. Bullerbo säger... Nu fortsätter vi med festen! Ja! Jag, Panda och Sola hade fest för leksakerna. Men Bullerbo fick mer tårta än Skutte fick. Och det är orättvist. Så Skutte tog tårtbiten och Sola sa att han inte var snäll. Hon tog Skutte. Och jag blev jättearg. Så jag knuffade Sola. Och hon blev jättearg på mig också. Men Amma visade oss hur man blåser bort allt det arga in i ett moln. Och sen var vi inte arga på varandra längre. Att blåsa bort det arga, det är någonting för Bing. Kolla! Hoppsan! Den var ny. Ja! Den har en ny rutschkana. Och en tunnel. Och en bro. Tjoho! Kom, Bing. Vänta på mig. Woho! Flopp, kan du hålla i Skutte? Ja, visst. Kom nu, Bing. Här ska man in. Ja, jag såg dig och Skutte såg dig också. Kom nu, Bing! Bing! Den är så gungig! Såg ni mig, Flop? Ja då, vi såg dig! Pando! Kom igen, Bing! Den är så vinglig! Såg ni mig, Flop? Jajamensan! Går det bra där uppe, Bing? Ja, det går bra! Oj! Kolla på rutschkanan! Titta på mig! Här kommer... Ja! Nu är det min tur! Flop! Vad är det, Bing? Det är jättehögt! Kommer du ner? Ja, det är alldeles för högt. Det gillar jag inte. Okej, ska jag komma upp? Ja.
Kan du ta med dig Skutte? Ja visst, vi är på väg. Rutschkanor i toppen. Kom och testa. Här kommer jag! Flopp. Sådär, ja, Bing. Den är väldigt vinglig, Flopp. Ja, det är den faktiskt. Kolla på mig. Här kommer jag. Hej, Skutte. Jaha, så du gick upp för trappan och genom den tippande tunneln. Ja. Och sen den gungiga repstegen och den vingliga bron. Ja. Vad kommer sen? Rutschkanan. Men den är för hög. Den är hög. Hej, Bing. Det här är kul. Bing, ska vi titta på en gång när Pando åker? Så vi vet vad vi ska göra när det blir vår tur. Pando? Ja? Kan du visa oss hur du åker? Var inte rädd, Flopp. Det är bara att göra så här. Här kommer... Ja! Det ser roligt ut. Skulle det kännas bättre om jag åker först? Då försvinner du ju. Men så här då? Ska vi låta Skutte få åka först? Okej. Kom igen nu! Jag tänkte låta Skutte åka först. Jag tar emot honom. Är du beredd, Skutte? Ja! Kolla på mig! Här kommer jag! Ja! Skutte! Joho, hej Skutte! Han gillar det. Precis. Nu är din tur, Bing. Nu gäller det, Bing. Titta på mig, Flopp. Här kommer... Ja! Okej. Här kommer... Bra! Såg du mig åka? Såg du mig? Ja, jag såg dig. Det var väl bra det, Bi? Ja! Gör det igen! Och där fick man klättra, och så fick man tippa, och sen fick man vingla. Och det var kul. Och det fanns en jättehög rutschkana, och den var läskig. Så Pando visade oss, och Skutte fick åka före mig. Om du är rädd för att göra någonting, kanske se på när någon annan gör det. Och om de gillar det, kanske du gillar det också. Rutschkanor, det är någonting för Bing. Jag vill åka igen! Wee! Kom igen, Sola! Fortare, Bing! Wee! Wee! Fortare, Wee! Titta på mig, Emma! Vi klättrar i liggträdet! Vänta på mig, Bing! Tack så mycket! Titta på mig! Jag är här på tepp. Så där kan jag också göra. Jag kommer inte upp. Nej, inte på den sidan. Den här sidan. Okej. Du måste hitta någonting att hålla i. Vadå? Kolla, ser du? Den där grenen. Jaha, okej. Wow. Och så kollar du igen. Vart sätter du foten? Så ja. Där kan jag sätta foten. Ja! Oj, vad du klättrar, Sola. Det verkar kul. Tjoho!
Jag är herre på täppan. Ja, det är du. Kom nu, Sola. Oj, det är svårt att stå stadigt. Du kan krypa. Så här. Bing, nu ser det ut som en fjärilslarv. En fjärilslarv? Ja, en fjärilslarv. Oj, titta vad jag har hittat. Två fnissande fjärilslarver på ett liggande träd. Okej, säg fjärilslarver. Fjärilslarver! Nu klättrar vi i studsiga trädet. Ja! Bing, jag kan inte komma ner. Oj, okej. Då får du lägga dig på mage igen. Och kana. Jag har tag med händerna. Och nu... Hitta var du sätter fötterna. Du har en stor gren att stå på, Sola. Men... Längre ner. Kan du bara för med fötterna? Ja, lite till. Ja, jag hittar den! Jättebra, Sola. Målstutsträdet! Kom nu, Bing. Är det någon som är hungrig? Vi har en festmåltid till våra fjärilslarver. Kan vi klättra lite i studsträdet först? Bara en pytteliten stund. Okej då. Ja, klättra upp, Bing. Boing, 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 boing. Klättra upp du med. Så ja, Sola. Jag kom upp i studsträdet. Jag visade dig hur man klättrar. Är ni beredda? Ja! Nu kör vi! Då studsar vi! Ja! Boing! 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 Studsa mera, Flopp! Vi behöver nog lite hjälp. Oj! Anna, kan du studsa oss högre? Klart jag kan. Håll i er ordentligt. Pass på... Boing, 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 boing. Kom igen, Sola. Okej. Jag vill klättra lite högre. Jaså. Får jag det, Flopp? Upp till sittgrenen. Där. Ja, det får du. Det är inte så högt. Klättra på bara. Jag är ju med. Kom igen, Sola. Jag stannar här. Jag tycker bäst om att studsa. Okej. Okay. Boing, boing, boing. Ja, sådär ja. Snyggt klättra. Bra. Kolla på mig. Jag sitter på sittgrenen. Ja! Heja dig! Säg fjärilslarver. Fjärilslarver! Fjärilslarver. Oj, jag kan se massor av löv. Och himlen. Oj, kolla! En ekorre! Oj! Ja. Hej på dig, lilla ekorre. Den klättrar högre. Oj, den ska hämta sina nötter. Den är nog hungrig. Oj, jag är också hungrig. Aha, vi har morotsbullar och varm choklad som väntar på er här nere. Mums! Jag kommer också ner nu. Hur går det för dig, Bing? Vart ska jag sätta foten? Försiktigt. Jag är fast här. Det är ingen fara, Bing. Jag vet, Bing. Jag finns här. Jag kan inte komma ner. Det ordnar sig, Bing. Ja, det ordnar sig. Ja. Ta det lugnt, försiktigt, så är du nere på nolltid. Jag ser inte hur jag ska komma ner. Du behöver bara lite hjälp. Jag kan hjälpa dig. Du måste vända dig om. Lägg dig på mage. Bra idé, Sola. Så, hoppla. Jag gillar inte det här. Det går bra, Bing. Jag kan inte se. Men jag kan se, Bing. Jag ser var du kan sätta foten. Precis. Vadå? En liten bit ner. Du är jättenära. Ta den andra foten. Bara lite längre ner. Där ja. Nu så. Där var den. Sådär ja. Där gjorde du bra. Och nu, kryps med fjärilslarv baklänges. Ja. Jag klarar det! Toppen! Det var väl bra det, Bing? Jag lärde Bing att klättra ner! Och det gjorde du jättebra, Sola. Kom nu, små fjärilslarver. Nu äter vi. Vad gott! Jag är jättehungrig! Morotsbullar, smaskigt! Jag klättrade i liggträdet och hjälpte Sola att göra det också. Sen klättrade vi upp i studsträdet och det gjorde Flopp med. Boing! Boing! Sen klättrade jag ännu högre, upp till sittgrenen.
Och det var spännande där uppe. Men sen blev jag fast där. Jag kunde inte se hur jag skulle komma ner. Men Sola visade var jag skulle sätta foten. Om det blir fast så behöver du hjälp. Och sen kan du klättra ner alldeles själv. Att klättra i träd, det är någonting för Bing. Och jag kan klättra ner också. Sola, det är jag. Jag är inte Sola, jag är Fedrottningen, titta. Hopp, Sola. Hopp. Fint trollspö, Fedrottningen. Hej på er. Det här är mitt magiska glittertrollspö. Jag förvandlar dig till en groda. Och Bing, du är ett träd. Va? Varför det? För att jag har ett trollspö och det har glitter på sig. Titta, så du är ett träd. Swoosh. Ha, du missade. Swoosh. Gå före nu, mamma. Tack ska du ha. Jag kan trolla med glitter jag också. Swoosh, du är en anka. Jag är inte någon anka. Du kan inte alls trolla. Varför inte det? Därför att din arm inte är magisk, men mitt trollspö är det. Är du med? Nej. Det måste vara glittrigt för att bli magiskt. Spela musik för Fedrottningen. Dansa fe, dansa nu, drottningen är jag och fekungen är du. Om jag är fekungen behöver jag ett glitterspö. Snälla. Nej. Men jag sa ju snälla ju. Du kan få vingar. Kan man trolla med dem? Klart man inte kan. De har ju inget glitter. Vingar flyger man med. Jag vill ha glitterspö. Nej. Snälla. Nej, det är mig. Hallå, stopp. Vad är det frågan om nu då? Sola säger att jag är fekungen. Men jag får inte låna trollspöt av henne. Det är min älsklingssak och jag älskar det. Ja visst. Det här trollspöt tillhör utan tvekan en fedrottning. Men du, Sola. Kan det finnas någonting i ditt magiska feskrin som passar en fekung? Bara fedrottningar får välja. Inte den... Inte den. Åh, du kan ta den här. Det är en fesko. Men den är inte glittrig. Jag vill ha någonting glittrigt så jag kan trolla. Kan jag ta den här? Men det är min extra glittriga magiska boll. Och jag har gjort den själv. Nej, jag har ju ingenting. Oh, Bing. Så... Fedrottningar kan skapa sin egen magi. Är det så? Ja. Och kan fedrottningar lära fekungar hur man skapar sin egen magi? Ja. Då tar man någonting som man gillar jättemycket och täcker det med magisk glitter. Då så. Finns det någonting du tycker jättemycket om, Bing? Jag tycker jättemycket om stenar. Vilken tur du har, fekung. Jag har en massa fina stenar här borta. Vi går och tittar. Jag är bra på att titta. Okej, får se vad vi kan hitta som passar en fekung. Du kanske vill ha den här. Nej, den är för knölig. Nej. Nej. Achoo! Prosit! Den här gillar jag verkligen jättemycket. Men det är inget magiskt glitter på den. Du får sätta dit magiskt glitter. Jag ska visa dig. Det här är det magiska glittret. Får jag göra det? Snälla Sola. Akta Bing. Det här är... otroligt magiskt. Ja, okej. Gnid på glittret på stenen. Titta, Flopp. Nu gör jag min egen glittermagi. Tjosan. Nej! Mitt magiska glitter är borta. Ingen
magi i världen kan hålla tillbaka en nysning som vill komma in. Förlåt, Sola. Jag glömde hålla för handen. Men det var det finaste glittret jag hade! Flopp, det magiska glittret försvann. Försvann? Vart då? Titta! Det är magiskt glitter över hela min sten. Titta! Sola! Titta! Det är magiskt glitter på mina armar också. Och mina armar med! Nu när du är glittrig så kan du också trolla, Bing. Flopp, nu kan jag förvandla dig till en groda! Svosh! En kväkande groda. Titta! Vi är magiska allihop. Fedrottningen och fekungen. Dansa fe, dansa nu. Fekungen är jag och drottningen är jag. Det är glittermagi överallt. Precis. Jag gick hem till Sola. Jag ville gärna göra min sten glitterig så att den kunde trolla som Solas trollspö kunde. Men min atchoo gick inte att stoppa. Och Solas magiska glitter blev helt bortnyst. Och då blev vi ledsna. Men sen blev det bra. För glittret kom tillbaka. Och det fanns överallt. Så vi blev glada igen. För det fanns ju magi till allihop. Spännande magiskt glitter. Det är någonting för Bing. Nu är hela världen glitter magisk. Svors! Titta där! Gula blommor! Det där är maskrosor. Maskrosor! Fina och lejongula. Precis. Kan vi ta en bild, Flopp? Bra idé! Då så, Bing. Säg morotsomelett. Morotsomelett! Får jag titta? Ja. Får jag ta en? Ja, varsågod. Säg morotsomelett, maskrosen. Får jag plocka den? Ja, visst. Kan du hålla i den? Morotsomelett. Morotsomelett! Åh, den här var också fin. Och den där. Oj! Titta här! Vad är det för något? Ah, det där är också en maskros. Den växer ju på samma planta. Åh, den är luddig. Åh, den går sönder. Det är frön. De är redo att flyga iväg nu. Frön? De flyger! Ja, det ska de göra, Bing. Vinden hjälper dem att flyga iväg. Och där fröna landar växer de upp till nya maskrosor. Oj, vi letar efter fler. Jag vill göra så där igen. Hej då, alla frön. Jag svorsade den. Jag min sann. Nu vill jag svorsa en till. Hallå, Flopp. Hallå, Amma. Någon vill prata med dig. Ja, visst. Här är hon. Hallå, Sola. Hej, Flopp. Är Bing där? Ja, det är han. Bing. Ja. Sola vill prata med dig. Sola! Jag har en maskros i handen. Den är luddig och mjuk och den har frön. Åh, kan jag få en sån? Ja, okej, Sola. Jag tar med en till dig. Ja! Och sen kan du svorsa den. Svors! Hej då, Sola. Hej då, Bing. Ja, hej, Svej, Sola. Titta, Bing. Jag tror att det är den sista. Den här är till Sola. Försiktigt, Bing. Svorsa den inte nu. Det blåser. Nej, vinden. Du får inte svorsa Solas maskros.
Åh, det är långt att gå, Flopp. Du klarar det, Bing. Titta! Jag gör så den inte svorsar. Det var väl bra det, Bing? Åh, oj, åh nej! Det är fortfarande mycket kvar till Sola. Nu är vi snart framme. Precis. Hej! Hej, Sola! Jag har en maskros med mig. Får jag se, Bing? Nej! Du måste komma ner och svorsa den. Okej, jag kommer! Oj, titta vilka som kommer här. Hej, Amma. Jag kommer ut till er. Okej. Oj, vad har du där, Bing? Jag har en... Bing! Åh, Sola! Titta! Hoppsan. Åh, nej! Kära någon. Åh, kolla! Åh, din fina maskros, Sola. Nu är alla fröna borta. Oj då. Oj. Kära någon. Jag gick hela vägen från parken där borta och tog med den ända hit. Och det gjorde du jättebra. Och jag ville visa den för dig först och sen skulle du få svorsa. Jag förstår att du är besviken. Men Sola kramade dig för att hon var så glad att se dig. Jag vet. Titta, Bing. Fröna flyger högre och högre. Vart flyger de, mamma? Ja, de kanske bara flyger en kort bit. Eller bort till andra sidan parken. Åh, Bings trädgård! Precis, Sola. De kan flyga ända bort till Bings trädgård. Och växa upp till nya maskrosor. Oj! Hej då, alla maskrosfrön! Flopp! Jag tog ju bilder! Ja, visst, ja. Titta, Sola. Det är du, Bing. Och där är Flopp. Titta, en nyckelpigga. Oj, den såg jag inte. Titta, den här ser ut precis som din gjorde. Oh, jättefin. Oj, vad den är vacker. Tack så mycket. Hej. Vi såg maskrosor i parken och de var fina och lejongula. Sen såg jag en som var luddig. Det är frön. Man kan svorsa den som vinden. Så jag tog en till Sola. Men hon gav mig en kram. Och alla fröna blåste bort. Och det ville jag inte. Men det gör inget. För de landar någonstans. Och växer till nya maskrosor. Maskrosor? Det är någonting för Bing. Svosch! Nu gör ni några raka rader som fröna ska ligga i. Och ha det bra och mysigt. Så här ungefär. Ja, det där blir jättefint. Ja, visst. Och nu strör ni ner några frön i varje rad. Ströfrön, ströfrön. Inte för mycket. Bara lite grann räcker gott. Och sen då? Jag vet, vi måste täcka av dem. Alldeles riktigt. Ni tar er räfsa och täcker över fröna fint och försiktigt. Fint och försiktigt. Nu får de ha det gosigt här i jorden, Bing. Ja, jorden hjälper fröna att växa. Sådär ja, färdigt. Nej, inte än. Vi måste ju vattna dem. Du vet verkligen mycket om trädgårdsarbete. Jag är en jättebra trädgårdsmästare. Här ska ni se vatten. Hej allihop. Hej Bing. Nej, men, hej Molly. Är jag redo nu? Hej Sankt. Hej så länge. Hej Kajsa och Charlie. Vi ses Molly. Bing och Sola planterar frön, Kajsa. Har du lust att vara med? Ärligt talat vill jag bara hoppa hopprep idag, Anna. Jaha, okej. Oj, titta Bing, Kajsa har med sig ett hopprep. Jag kan göra en massa hopp i rad. Okej, kolla här. Ett. Två. Tre. Oj, akta Bing. Förlåt, Flopp. Fyra. Fem. Sex. Så är det där, Sola. Och Bing, jag klarade sex. Du är en jättebra rephoppare, Kajsa.
Kan du lära oss hoppa hopprep, tror du? Ja, jag kan försöka. Men ni kanske är lite för små än. Okej. Ja, då är det bäst att du går och tvättar händerna först, va? Oj då. Du också, Bing. Jag måste ta och vattna mina frön. Jaha. Men du är ju nästan färdig nu. Jag är klar! Okej, då så. Allt du behöver göra är att... göra som jag. Okej. Det var väldigt nära. Kan jag få på upprep nu? Ja, det är klart. Du kan pröva efter Sola. Jag tror att fröna har fått vatten så det räcker. Ja då. Försök igen bara, Sola. Jag fastnade med repet i öronen och annat många gånger. Men jag fortsatte försöka för att det är så man gör när man, vill bli bra på någonting. Ett. Nästan. Nej. Försök igen. Ett. Oj. Oj, nu gjorde jag nästan ett hopp. Jag kan redan hoppa så här. Jag har gjort det med rockringen. Få se då, Bing. Oj. Vänta. Inte riktigt så, Bing. Nu är det min tur. Okej. Ett. Ja! Jag hoppade! Såg du mig hoppa? Japp. Du klarade det, Sola. Fast man ska ta ett hopp över repet. Oj, det kan jag göra. Ja! Där satt den, jättebra, Sola. Jag hoppat, Sola. Har du lust att försöka igen, Bing? Ja, ja, det vill jag. Varsågod, Bing. Hoppsan, men ett bra försök. Gör det igen, Bing. Vänta lite. Det där var nära. Bra försök, Bing. Okej, nu är det jag igen. Ett. Bra gjort, Sola. Två. Jag klarade ja! Två. Det var inte ja! Jag är inte lika bra som Sola. Det är ingen fara, Bing. Det tar alltid tid att bli bra på någonting nytt. Vill du försöka en gång till? Ja, den här gången klarar du det säkert. Japp. Jag kan visa dig om du vill. Nej, jag kan göra det här alldeles själv. Du får bara försöka ordentligt. Ja, det gör jag ju. Se där, nu gick det bättre. Så är jag bra, Bing. Hur är det med dig, Bing? Det är ont, Flopp. Sådär, vänta. Får jag titta? Oj då. Men du är tredje bäst i alla fall. Nej, Charlie. Jag har ingen bra rephoppare. Men du är en jättebra trädgårdsmästare. Jag ville vara en bra rephoppare också. Som du och Kajsa. Du kommer också bli bra på att hoppa. Du får bara öva. Ja. Vi kan försöka på ett annat sätt om du vill. Men då får annat sätt. Så här. Kom nu. Ställ dig här, Bing. Och du tar det andra handtaget, Sola. Okej. Då så, Bing. Du får ställa dig här i mitten. Okej. Sväng dig hitåt, Sola. Och över huvudet på honom. Okej. Hoppa, Bing. Jag klarar det! Jag klarar det! Det är jävla kul! Om igen. Hoppa! Det var toppen! Jättebra! Bing. Igen! Hoppa! Bra! Jag hoppar hopprep! Igen! Det var hoppa! Bra, fina Bing. Hej! Jag jobbade i trädgården med Sola. Och sen kom Kajsa. Och då hoppade vi rep. Kajsa gjorde en massa hopp. Och sen lärde hon oss hur man ska hoppa. Men jag kunde inte göra det. Och sen slog jag i benet. Och då fick jag ont i det. Men sen tog Kajsa och Sola och svängde på repet och sa hoppa. Och då kunde jag hoppa hopprep. Om du inte kan göra någonting alldeles själv kan du kolla om dina vänner kan hjälpa dig. Att hoppa rep, det är någonting för Bing. Och jag är en bra rephoppare. Ja! Jaha, nu kommer Amma för att hämta dig, Sola. Jag vill inte att du ska gå hem. Jag vill inte heller gå hem. Vi gömmer oss. Ja!
Hej, Amma! Hej, hej! Är Sola klar att följa med hem? Ja. Oh, vart har de där busfröna tagit vägen? Nej, men de var här nyss. Solas glitterskor. De måste vara här någonstans. Här är ni! Nu tittar de i skåpet. Men vad synd att de inte är här. Jag som lagat Solas älsklingsrätt superduper smarrig spaghetti. Men jag får väl äta den alldeles själv. Jag älskar superduper smarrig spaghetti. Nej men Sola. Sola, kom här. Din lilla rackare. Så ja. Alla som haft kul idag räcker upp en hand. Nu håller vi kvar händerna i luften och vinkar hej då. Hej då. Hej då. Jag vill inte säga hej då. Nej, det vill inte jag heller. Okej. Vad sägs om en liten stund till? Ja! Medan vi hjälps åt att städa rummet. Ja, okej. Jag räknar baklänges medan vi städar tillsammans. Och när jag kommer till noll, då är det dags för Sola att gå hem. Är ni med? 10 tulipaner. 9 tulipaner. Här. Okej. 8 tulipaner. 7 tulipaner. Oh. Så där ja. Ah, mina skor. Men var är den andra? 6 tulipaner. Här är den. 5 tulipaner. Jag kan inte gå hem utan mina glitterskor. Nu är det 4 tulipaner. Du, vi gömmer dem. Ja. Och sen behöver vi inte säga hej då. Bra, vi slipper säga hej då. Ja, skynda dig. 3 tulipaner. Jag räknar fortfarande. 2 tulipaner. 1 tulipan. Nu är det 0. Var har ni gömt undan Solas skor? Kan de vara i skåpet? Om jag var en av Solas skor, skulle jag då ligga i tvättkorgen? Sola? Aha! Och var kan den andra vara? Bing, du har väl inte gömt Solas glittersko i toaletten, hoppas jag. Se så, upp med dig. Oj, oj, oj. Bing! Hörru, Bing, du vet vad som gäller. Ner i toan ska bajs, papper eller kiss. Allting annat är en miss. Fy, blä! Nu måste vi tvätta den här stackars skon. Men jag vill inte att Sola skulle gå hem. Det var därför jag gömde skon där. Nu är den alldeles blöt ju. Kom nu, Sola. Vi får hitta något annat du kan ha på dig. Bing blötte ner min sko. Den torkar så småningom. Men hur blötte du ner Solas sko? Jag gömde den i toaletten. Det var inte meningen att den skulle bli blöt. Gömde du den i toaletten? Jag vill inte säga då. Men nu är det inget bra hej då. Nu är det nej då. Åh, ett nej då. Bing, tror du du kan få det till ett bra hej då igen? Ja. Förlåt att jag blötte ner en sko, Sola. Du kan ta min gula stövel istället. Stövlar blir inte våta. Det var ju snällt av dig, Bing. Sola, vill du prova den? Okej. Okay. Jag vill gå hem så här. Det är roligt. Du kan få tillbaka din sko när den torkat, Sola. Och du kan få tillbaka din stövel när du kommer hem till mig. Får jag komma och leka imorgon? Ja visst, det är klart att du får komma och leka imorgon. Ja!
Okej. Hej då, Bing. Hej då, Flo. Hej då, Amma. Hej då, Sola. Hej då, Sola. Hej då, Bing. Hej då. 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 Och lekte, och vi ville inte säga då. Så vi gömde hennes glitterskor. Och jag gömde den i toaletten. Och den blev alldeles våt och blä. Och Sola sa att det inte var ett bra hejdå, utan ett nej då. Så att jag gav min gula stövel till Sola. Och sen sa vi hejdå. Hejdå! Hejdå! Nej, toan ska bajs och kiss och papper. Allting annat är en miss. Ett bra hejdå. Det är någonting för Bing. Hejdå!